Dansken Jacob Holdt tillbringade de första 5 åren av 70-talet på luffen i USA. Han levde framförallt bland de fattigaste, de mest utslagna svarta. Han kom hem med oerhörda erfarenheter och 15 000 fotografier. Av sitt material har han alltså gjort dels en bok, amerikanska bilder, dels en 5 timmar lång stillbilds- och ljudföreställning. Den är uppbyggd av 3000 fotografier, en genomgående text som läses i våldsamt tempo, autentiska intervjuer och musik. Vi ska börja med att visa ett kort avsnitt som Jacob Holdt inleder så här. En morgon stod jag och tittade på uppskjutningen av en månraket genom sprickorna i ett ruckel utan lyse, vatten eller toalett. Det var Cape Canaverals närmaste granne. Den gamle svarte mannen upptäckte inte ens att månraketen långsamt steg ovanför hans hus, för han hade ingen radio som kunde tala om för honom när detta miljardprojekt flög i luften. Och även om han fått veta det, var han ändå allt för sjuk av undernäring för att lyfta huvudet och titta efter raketen. A rat done bit my sister Nell with Whitey on the moon. Her face and arms began to swell and Whitey's on the moon. I can't pay no doctor bills, but Whitey's on the moon. 10 years from now I'll be paying still while Whitey's on the moon. You know, the man just upped my rent last night, 'cause Whitey's on the moon. No hot water, no toilets, no lights, but Whitey's on the moon. I wonder why he's upping me, 'cause Whitey's on the moon. Well, I was already giving him 50 a week, and now Whitey's on the moon. Taxes taking my whole damn check. The junkies make me a nervous wreck. The price of food is going up. And as if all that crap wasn't enough, a rat done bit my sister Nell with Whitey on the moon. Her face and arms began to swell, and Whitey's on the moon. Was all that money I made last year for Whitey on the moon? How come I ain't got no money here? Whitey's on the moon. You know, I just about had my bill of Whitey on the moon. I think I'll send these doctor bills, air mail special. To Whitey on the moon. Hur gick det tillväga för att samla ihop det här materialet till boken och till föreställning? Det är säkert viktigt att förstå för att förstå bogen, att jag aldrig samlade material till en bog. Det startade meget tilfældigt. Jag blev inviterad över för att arbeta på en farm i Kanada. Och arbejde där i 8 månader, ville så rejse till Latinamerika. Jag hade aldrig någonsin varit intresserad i USA. Så för att komma till Latinamerika så skulle jag rejse igenom USA. Og straks jeg havnede der, kom jeg tak til at holde så meget af det amerikanske folk, og især den amerikanske ungdom, som er fantastisk åben og varm, synes jeg. At jeg endte med at blive der og rejste rundt de næste 5, næsten 6 år. Efter at have rejst et års tid, sendte mine forældre så sådan et kamera over til mig, for jeg skulle sende nogle billeder hjem til dem. Jeg skrev mange hårrejsende breve, og tit så forstod, eller så troede de ikke på dem. Og i begyndelsen tog jeg ikke særlig mange billeder, men efter et par år på landevejen blev jeg mere og mere socialt interesseret, og begyndte at interessere mig for de sortes forhold. Og fra det punkt begyndte jeg mere og mere konsekvent at skildre bagsiden af det amerikanske samfund, ghettoerne, og det lykkedes mig til sidst at få en udvikling, en ganske god evne til at komme ind i sorte hjem, hvilket ikke er let i USA. Lidt efter lidt så blev jeg rodet ind i så mange dramatiske begivenheder. Jeg mistede 12 af mine personlige venner i den tid, jeg rejste der. Og til sidst skete der det, at jeg ikke kunne holde ud og fotografere den her lidelse længere. Det var
det er bare umuligt. Man føler det til sidst, som om man udbytter lidelsen. Og jeg blev så engageret i en kirke i San Francisco og skulle arbejde sammen med nogle fængselsfanger for at lave en fagforening for dem. Og der var det så, at mine bedste venner, de blev skudt lige pludselig, muligvis af FBI. Og en af mine bedste venner viste sig at være spion for FBI, og det var hende, der sidenhen prøvede at skyde snigmyrde præsident Ford. Og det gjorde bare, at jeg blev fuldstændig chokeret og tog billederne med mig tilbage til Danmark. Jeg havde ikke forestillet mig, at jeg ville tage tilbage til Danmark. Jeg følte mig på det tidspunkt helt amerikaniseret. Innan vi visar ytterligare ett avsnitt ur Jacob Holts stora material ska jag citera ur hans inledning till boken och bildföreställningen. Det varmaste tacket riktar jag till afroamerikanerna som har öppnat mina ögon och fått mig att inse i hur hög grad ett system, en samhällsordning, kunde förvrida sinnena och hjärtana hos mina förfäder och deras amerikanska släktingar. Idag, när vi sitter på toppen av det överflöd som slavhandeln och kolonialismen har gett Västeuropa och Nordamerika, hoppas jag att er befrielsekamp ska bli ett exempel som kan hjälpa oss att stoppa vår, den vita så kallade överlägsna rasens kulturs våld mot minoriteter och färgade människor överallt på jorden. Hjälpa oss att aldrig mer döda den inre ömheten och mänskligheten hos de svarta, de fattiga och jordens fördömda och därigenom hjälpa till att förhindra den förvridning av våra egna sinnen som orsakats av detta institutionaliserade våld. På vintrarna drev vi oftast runt i de sydligaste sydstaterna och kring jultid ett år hamnade jag i Louisianas sockerrörsplantager. Slaveriet i Nordcarolinas tobaksdistrikt hade jag främst uppfattat som ett sinnestillstånd, men här blev jag chockerad över att finna rent feodala och livegna förhållanden. Den vite godsägaren äger inte bara sockerrörsodlingarna utan också de hus som hans svarta arbetare bor i. De ligger som regel i en liten klunga runt hans stora plantagepalats, precis som på slavtiden. Han äger till och med nästan alla de övriga företagen i småsamhällena, bland annat den enda affären i stan som därför kallas The Company Store. Här är priserna cirka 30% högre än i de större städerna och dit har de inte råd att köra och förresten kan de oftast inte läsa skyltarna eftersom ett flertal av dem är analfabeter. Den genomsnittliga lönen för de här arbetarna är mindre än 14 000 kronor på ett år och den ska ofta föda en familj på 6-10 personer. För att överleva börjar arbetarna därför låna av godsägaren och hamnar snart i permanent skuld till honom. Människor som inte får lön för sitt arbete utan bara mat och husrum kan man bara kalla för slavar. För när de kommer in i en sån ond cirkel blir de faktiskt godsägarens egendom. De får inte tillstånd att lämna hans gods förrän de har betalt av sina skulder och för det fordras ett mirakel. När tidningen i New Orleans drog igång en artikelserie om denna feodalism just utanför stan och presenterade sentimentala berättelser om hur barnen på sockerplantagerna bara fick smaka apelsin en gång om året, nämligen till jul, då drogs en tårdrypande kampanj igång för att skicka julklappar till barnen. Men jag träffade också andra som verkligen försökt organisera slavarbetarna. Bland annat en vit katolsk präst som berättade om hur han tvingades hålla hemliga möten med de svarta i svinstall därför att de ständigt blev beskjutna av godsägarna. Men också om hur omöjligt det var att organisera dem därför att de är rädda för att mista det lilla de har. Och också för att de minns ett tidigare uppror på 30-talet och fler än 30 av dem dödades. En sak är säker. Detta var bara historia för de vita. Men i de svarta samhällena upptäckte jag snart att en slav aldrig glömmer. Därför var det nästan omöjligt att få husrum hos sockerarbetarna på det stället. De var rädda för repressalier från de vita. När jag äntligen fick tag på ett ställe att bo och hade gått och lagt mig hade ryktet om mig redan spridit sig som en löpeld genom byn. För plötsligt slets dörren upp och en ilsken man stack i världspipan i magen på mig där jag låg i sängen och föste ut mig i den kalla vinternatten. Senare på natten var det en fattig änka, Virginia Pate, som förvärmade sig över mig och lät mig dela säng med hennes fem barn i ett gammalt skjul ute i sumpmarkerna. Det blir alltid kallt när morgonen närmar sig och spisen brunnit ut och eftersom barnen drog täcket in till sig fick jag frysa den första natten. Aldrig någonsin kommer jag glömma denna änka och jag åkte sen tillbaka och besökte henne flera gånger. Nästa morgon började hon laga gamla bomullstäcken för att jag inte skulle frysa natten därpå. Hon var villig att ta den risken för de vita trots att hon inte själv vågade sova under samma tak som jag utan sov i sin systers skjul i närheten.
Tillsammans med hennes äldste son Morgan gick jag på jakt i sumpmarkerna för att hitta bältdjur eller något annat ätbart. Dricksvatten fick vi från takrännan. Om det verkligen existerar slaveri på Louisiana sockerplantager överlåter jag åt juridiska experter att avgöra. I Florida har självaste justitieministern direkt anklagat plantageägarna för att bedriva slaveri utan att det har skett någon förändring i förhållandena. Efter dagens utmattande arbete transporteras man som kreatur hem till ett slavläger där ofta fler än 100 människor stuvats ihop i samma rum. De här bilderna kommer ni antagligen inte att kunna se någon annanstans eftersom inte ens USAs största tv-bolag lyckades att komma in i de här lägren. Dessa arbetsläger splittrar och ödelägger de svarta familjerna på samma sätt som slaveriet. Fruar och barn får inte komma in i lägret. På andra ställen såg jag andra former av arbetsläger där hela familjen kunde bo tillsammans, men å andra sidan var de så beroende av varandra att de inte kunde sända sina barn till skolan. För att överleva måste alla i familjen vara med och arbeta på fältet. USA lär visst vara det enda av de rika länderna som fortfarande tillåter barnarbete, även om det formellt blev avskaffat 1911. Det är väl numera inte helt obekant att USAs nuvarande välstånd inte bara blev uppbyggt genom slaveri utan också på barnarbete. Den dag som idag är plockas inte mindre än en fjärdedel av USAs frukt av barn under 16 år. Vid ett tillfälle upptäckte jag en dag Coca-Cola-skylten på några av de bilar som transporterar apelsinjuice från arbetslägerna till nordstaterna och till europeiska skepp. Och fann vid det tillfället att det är Coca-Cola som äger en hel del av dessa arbetsläger. Men Coca-Colas slavläger är nog inte det värsta i Florida, även om barnen där lider av all världens bristsjukdomar, bland annat blodbrist som gör dem trötta och utmärglade. Men denna insikt påverkar mig inte särskilt mycket eftersom man snart vänjer sig vid alla omöjligheter i sydstaterna. Oftare kände jag att mina innersta tankar blev påverkade och förgiftade av sydstatsfolkets mentalitet, därför att jag la stor vikt vid att respektera dem, speciellt de gamla som alltid levt i detta herreslavsamhälle. Jag prövade aldrig med andra ord att påverka dem genom mina åsikter utan försökte att förstå och lära av dem. Och just därför att jag från början respekterade dem blev relationerna med dessa sydstatsrasister så nära att jag till och med fick dem att lyssna på mina synpunkter. Som luffare i södern var det livsnödvändigt att skaffa kontakt genom vänskap framför att uppmuntra till fiendskap och hetsiga konfrontationer. Men det var inte alla gånger jag lyckades. I Sydflorida fick jag bo hos en vit tomatodlare som berättade att han tjänade nästan $1 miljon på dessa slavarbetare, undantaget det år skörden slog fel. Sen kastade han ut mig när han upptäckte mina foton på nigrerna, som han kallade dem. Slave driver, the tables are turning, catch a fire, you're going to get burned now. Every time I hear the crack of the whip,
might not long ago. I do remember all the slave ship, how they brutalized my very soul. Today they say that we are free, only to be chained in this poverty. Good God, I think it's illiteracy. It's only a machine that make money. Slave drive. Og så stod jeg tilbage i Danmark uden job, uden uddannelse, og satte derfor et multimedia-show sammen ud af de 15.000 billeder, jeg havde på det tidspunkt. Og så skete der det, at jeg startede i små skoler i håb om, at det ville vi finde interesse. Og i løbet af meget kort tid, så bredt rygtede sig om det, og det blev meget attraktivt i gymnasier og højskoler over hele Danmark. Og i løbet af et par måneder var det så, at Dagbladet Information opdagede det og lavede en stor sensation ud af det og bad mig om at lave det om til en bog. Så det er sådan, hvad den måde, det er blevet til på. Så sidenhen så er det så blevet en salgssucces i Danmark og i flere andre lande, og derfor har vi lavet det om til et fond. Jeg har fået flere sorte medarbejdere, som er kommet med fra USA, og de turnerer nu rundt med det her multimedia-show i danske og tyske og norske og forhåbentlig også snart svenske skoler med showet, og prøver at formidle de tanker, som vi har gjort os omkring ghetto-problematikken. Vad tycker du om den här framgången, den stora succén? Den chockerade mig i begynnelsen. Jag hade som sagt aldrig planlagt det här, och det är liksom jag stumlade in i succén. Och så plötsligt se de tusen av människor som kommer hela tiden och ser showet i Danmark, och den nästan 100.000 som har sett det nu. Det gjorde mig lite bange i begynnelsen. Men da jeg så, at det åbenbart kan bruges til noget fornuftigt, så har jeg nu accepteret det som min skæbne og prøver nu at formidle det fuldtids, kan man sige. Og vi er 6-7 stykker, der arbejder hele tiden på det. Og især da jeg kom tilbage til USA med det i sommer og viste det for mange af de sorte, som er med i bogen og fotograferet, og så, at det gjorde et meget, meget stærkt indtryk på dem, og de opmunder mig til at fortsætte det, så har jeg fået en vis optimisme med hensyn til at fortsætte med det. Så vi starter sandsynligvis til næste år i USA med det. Hvilken publik kommer du på i USA? Jeg var i sommer inviteret af hvide universiteter og fortrinsvis overklasse universiteter, ikke? Og det er jo derfor i høj grad, hvad skal man sige, deres skyldfølelse, jeg spillede på, ikke? De reagerede meget sentimentalt over for det. Mange gik grædende ud fra forestillingerne. Og jeg kunne forstå sidenhen, at det havde betydet meget for dem, og fik sidenhen mange breve fra elever, der havde sagt, at de pludselig havde kunne se det menneskelige i nærene og sådan nogle ting. Men som sagt, så var der også meget stærke reaktioner fra de sorte side, og derfor håber jeg, at det kan blive et meget bredt publikum. Og da vi nu arbejder på en tv-udgave af showet, så håber vi, at det kommer i amerikansk tv. De viste i hvert fald meget stærk interesse for det, da vi var derovre. Den her starke reaktion, sentimental reaktion, siger du, tror du ikke, at den kan bare motverke syftet med? Især i USA er man nødt til at formulere sit budskab på en måde, så det kan nå folk. Og en meget stærk, objektiv skildring med bare nøgne kendsgerninger, den fanger ikke folk i USA. Jeg mærkede ved nu efter, at serien Rødder har været vist i amerikansk fjernsyn, at den
med sin personlige måde at fremstille det på, havde været med til at ændre sind og hjerter hos mange af de hvide racister i sydstaterne. Og derfor tror jeg, at det er vigtigt at formulere det på en måde, så det når virkelig folk, og det er nok den personlige måde, der kan bruges til det. Det er, man kan så sige, det er farligt også, fordi den personlige måde gør, at de måske koncentrerer sig mere om personen, som står bag det kamera og går rundt der. Fra voldsom oplevelse til voldsom oplevelse, ikke? Og det er farligt, ikke? Fordi så glemmer man måske de sociale forhold, ikke? Men jeg kan ikke se nogen anden måde at formidle det på i et amerikansk samfund i hvert fald. Hvad skal du anvende alle pengene til, som du får på boken? Ja, altså det blev jo så stor en salgssucces, at jeg sikkert var endt som millionær i løbet af kort tid, ikke? Og derfor har vi lavet det om, jeg og min sort medarbejder i København, har vi lavet det om til et fond med henblik på at bruge pengene i kampen mod apartheid i det sydlige Afrika. Først og fremmest så vil vi stile imod at lave et hospital i nogle af frontlinjestaterne, enten Angola eller Mozambique. Og fordi vi føler, at de penge, der kommer her fra Europa, de skal anvendes, hvor vi har været med til at forårsage ulykker, og det er i vores tidligere kolonier, de portugisiske kolonier. Så kan vi diskutere sidenhen, hvor pengene, der kommer ind i USA, de skal bruges til. Men jeg vil gerne have, at det også blev der, fordi vi vil ikke have, at det får karakter af nødhjælp, sådan at vi for eksempel sender til nogle af de familier, vi har fotograferet, hvilket er lidt absurd, når der måske er 1000 andre familier i samme by, der har det lige så slemt, og pengene rækker ikke ret langt i USA. Föreställningen Amerikanska bilder visas på Filmhuset och ABF-huset i Stockholm under innevarande vecka, i Uppsala den 7 april och i Linköping den 13 april. Följande musik ingick i kvällens spegel.